Via synen, hörseln, känseln, doften tar våra sinnen emot ungefär 11 miljoner signaler varje sekund. Så förmågan att stänga ute, att kunna prioritera bland alla intryck som hela tiden kommer emot oss är helt avgörande för att vi ska kunna koncentrera oss, för att kunna hålla uppmärksamheten riktad mot en sak i taget. Man har kunnat se till exempel att i storstäder de sista 10-15 åren så går människor mycket fortare. Så just det här att verkligen förstå på vilket djupgående sätt den teknologi vi använder oss av påverkar våra jag, våra samhällen. Vår upplevelse av oss själva är ju som sagt alltid någonting som skapas i relation till andra. Vi är ju helt beroende av andra människor. När vi föds, alltså människan är ju det mest sårbara djuret tidigt. Vi kan inte gå själva, vi kan inte äta, vi behöver hela tiden hjälp av andra. Så detta med att vi förhåller oss till andra är någonting som är del av vårt DNA. Vi har ju 3 känslosystem. Det som är det absolut äldsta och det starkaste i oss, det är hot- och försvarssystemet. Och det har ju varit viktigt för vår överlevnad. Och det gör ju att vi hela tiden läser av vår omgivning för att se om vi kan uppleva något hot. Det andra är söksystemet som är otroligt viktigt för medieanvändningen, nämligen nyfikenhet. Att få någon typ av belöningar så dopaminet flödar i oss. Och det tredje är ett lugnande system. För att vi ska må bra ska de här 3 systemen vara i balans. Och det vi kan se med den här nya teknologin, man brukar kalla det en affektiv teknologi. Den har framförallt 3 bitar. Det är snabbheten, det går otroligt fort att få responser på det man säger och det andra säger. Det är tillgängligheten, att det hela tiden är med oss. Och det är själva formen för kommunikation som är lite mer kortfattad. Det är mycket bilder, kortare texter, meddelandefunktioner och så vidare. Och allt det här sammantaget gör att vi dras med, att vi hela tiden håller våra system aktiva. Det här går liksom emot det som är våra långsamma reflekterande system. Och i den här snabba kommunikationen så premieras just de här starka känslorna. De som är snabbare, de som inte kräver eftertanke, som hat, ilska, men också kärlek, bekräftelse. Och vi vet ju att när det gäller det vi kallar negativa känslor, ilskna röster, aggressiva ansiktsuttryck, så tar de mycket lättare vår uppmärksamhet i anspråk. Och det här menar man beror på att vi har den här gamla hot- och försvarssystemet. Och när vi ser någonting som vi upplever som negativt så behöver vi vara där. Vi behöver läsa av det och se att det inte är ett hot mot oss personligen. Men också att känna att man kanske inte får vara med i en gemenskap kan vi också uppleva som ett hot. Vi är beroende av att känna att vi tillhör en gemenskap, av att få bekräftelse och respekt från andra. Och de sociala medieplattformarna är ju designade efter att tillgodose de här väldigt allmänmänskliga behoven. Ett av de mest grundläggande behov som vi alla har är vad man på engelska kallar the need to belong, alltså behovet av att tillhöra, att inte vara utesluten ur gruppen. På sociala plattformar finns ju också ett ständigt emotionellt brus som pockar på vår uppmärksamhet, som gör att vi dras med.
De är utformade för att aktivera det vi kallar våra relationsimpulser. Det vill säga att dela det vi känner och tycker med andra. Och det här handlar ju om att man får vår uppmärksamhet genom att använda sig utav det som vi alltid riktar mest uppmärksamhet mot. Det vill säga andra människor. Och det beteende vi uppvisar framför våra skärmar kan liknas vid ett slags klassiskt belöningssökande. Och det här handlar ju om att det finns fördröjningar och osäkerhet som är inbyggt. Vi kan ju aldrig veta om eller när vi får en respons på något vi har delat. Vi kan inte veta om det är positivt eller negativt. Och den här fördröjningsmekanismen och osäkerheten är ju ett perfekt sätt att hålla vår uppmärksamhet alert. Och det som gör att man nästan blir en slags ofrivillig reaktion att ständigt ta upp mobilen, att se om vi har fått något svar eller om vi inte har fått det. På sociala medier är ju andras åsikter om oss en av de grundläggande mekanismerna. Vår känsla inför oss själva är ju alltid beroende av hur vi tror att andra ser på oss. Så man kan, om man hårdrar det, se det att de sociala medierna är som en slags digital skolgård där ingen går hem och där vi ständigt jämför oss med varandra. Och tidigare så pratade man om att den absolut närmaste gruppen som vi växte upp med, som vi liksom levde med, var de som hade största betydelse för hur vi kom att förstå oss själva, känna inför oss själva. Det som kallas socialiseringsprocessen. Sedan har medierna, menar man, tagit en allt större del utav den här processen i och med att vi tittar, vi läser, vi är med också i väldigt tidig ålder. Men nu kan man säga att vi har kommit in i en tredje fas där de som är absolut viktigaste för hur vi kommer att utveckla och förstå oss själva är de här nära men ändå stora grupperna som vi hela tiden är i från väldigt tidig ålder ute på de sociala medieplattformarna. Och det betyder ju att hur vi tror att andra uppfattar oss via de bilder, texter, ord vi lägger ut om oss själva, det intima, blir allt viktigare. Och här har ju nästan det man kallar liksom jaget blivit medieinnehåll. Och många menar att vi har ett behov utav att hålla vissa delar bort från offentligheten. Att de ska vara våra egna. Och när det försvinner så att säga, när allting åker ut där till att beskådas och bedömas, så riskerar det också att påverka vårt mående. Det blir ett slags glapp mellan hur vi uppfattar och känner inför oss själva och den här bilden som vi förmedlar, som alltid bara kan vara en bild. Jag tycker att man måste gå lite djupare och verkligen förstå på vilket sätt medier faktiskt samspelar med våra hjärnor, med våra synapser, med våra känslor och vilken enorm betydelse det får för hur vi agerar, vilka attityder vi har. Alltså det här samspelet mellan våra kroppar och medier. Och idag, vi tillbringar ju mellan 4 och 6 timmar varje dag med någon typ utav medium. Och det har gått väldigt fort.